Livar Nysted og bossfellavar hansara hava metið at rekva Atlantshavet. Livar vil fein halda fram að rekva höf og hefur idea givið einum pólendingirra som skal rekva Indiska havet. Livar Nysted og bossfellavar hansara hava metið at rekva Atlantshavet, men Livar vil fein halda fram að rekva höf og kunti hugsa sér að róa Súr Atlantshavet næsta sommar. Og idea fekk Livar vitjan av einum komandi rórarmanni, pólendingnum Fiann Paul, som býr í Íslandi. Fiann fyrirreika sig að rekva Indiska havet næsta sommar. Tøy verri ver ikkje vevur til anna idea enn at genga ein tur etter Havnalænun og í Kvannasundi. Livar Nysted hei annars atle at vuste pólendingnum Fiann Paul, hvussu ein føroyskur bátur kunde vera riggaður til havráur. Verkur gjørte at stundu vart til prat innan dóra. Og í kjallarinn hjá Livari, her Fiann fer góra hver utkjer góa tefa vi, eisne hverju skekkvar til røttu til róurinn. Fiann skal rekva longsta tegnen mellom tvær heimspartar næsta sommar Indiska havet fra Australia til Afrika, ein tegnur som kan teka mellom 3,5 steder å rekva, alt etter hvordan byrren Til samanberingar høyde Livar og felaver hansara, tror jeg fjøre deer Atlantshavet, og gir med fire tegnen fra Nord-Amerika til Onglands. Vi har vidt snakket om turen i det, og jeg har løttet givet noen några men det ringte inte var ra alltså allt imisk men några ting som jag har uppleva som kanske man kan bruka just nu. Ja. Du säger med landa vian att det var inte så nejot att vara så god träning men du måste ha viljan till att jobba för detta. Ja, det är sant men han vant nej och jag vant ju just nej till turen här. Men viljan är 40% av det allt. Fiann Paul är fotolistamjavur och är kommit till Följe att täcka mynter till den här framsöjning som han arbetar på. Men jag tror att han ska till London sätten i månaden är det fyra rika affärerna Indiska havet må han ägst nivänja med han är i Följe. That has nothing to do for me with the competition or it's even not for the challenge itself. It's truly for adventure. Äventyrhoren fick Fiann att sätta sig i samband med här som fyrirreika affärerna Indiska havet nästa sommar och formöra båtnån vid en terra som livar råsamma vid Atlantshavet i sommar. Aho är fyra få Fiann via affären Indiska havet, tog han är väl fyra kroppsliga och hever röntor som räckvarje av bästa linjen tja universiteten här han läs och i Polande. Og Livar Nysted malar, og her om framtiden han tidsje en rikve av fotomynton fra Rownig Atlantshavet. Fiann Paul hever avtalet vid Livar at her skulle gjøre en framsynning sammen ta Fiann i rettekommen av fersynet Indiska havet.